Blir det lopp i gryta? Ja, det kan jag tänka mig. Med brevbyggt? Ja. Från Norge? Ja. Men bastu för det? Bastu, jag hem och direkt ner bastu med stängda dörr. Var du tog någon fotografi från det där konstiga galleriet vi var på? Jo, det gjorde jag. Alltså, det är därifrån det här, den här golvnisten. Då gör man ju om resan i fantasin igen. Ja. Så då har man ju... Men tänk om man hade hela livet dokumenterat. Ja, så skulle det vara. Men det var lite roligt. Jag tänker när jag liksom checkade in på hotellet och sen så var du ju liksom en kvarter därifrån inne på det fiket. Ja, just det. Ja. Vad roligt. Och där är det mystiska fotot på Daniel. Ja, det är lite mystiskt. Nej, men det var ju för att han... Det där är ju foto... Det är Audi på en sida. Han har en tröja som han gillar. Aha. Och så den här bilden hade han på sin... Eller den finns ju kvar på en Audi-sajt där han har skrivit 600-700 saker om... Som har med Audi då att göra. Alltså som han antingen frågar om i specifikt eller svarar på någon annan. Men det är jättefint. Mm. Jag tycker han borde gå där. Ja. Det är historien med sådana kunskaper. Ja. Olika länder. Är den sista här också? Mm. Ja. Det var Kanada, där jag tappade fötterna. Mm. Men det är ihoprimmat med. Ja. Det är inga problem. Nej. Med Karlssons klister. Ja. Karlsson. Ja, det var det. Karlsson. Vi hade en bok som hette Karlsson. Det är sant. Mm. Ja. Ja, men det är det enkla och det isolerade, om man säger så. Ja, just det. Det är ju, då har man det som kontrast till de gånger man går in i datorns värld eller man går och åker in. Ja, alltså, man får ändå just det. Glädje av det blir som glittret i det här. Ja, då har vi som den här, lever man som den här spisen, så här grovt och enkelt. Mm. Saknas det grejer här? Vad sa du? Det är locken man gör här. Det är fortfarande inte utmaning. Och sen har man varit här.
Som sand i munnen önskade hon att arv inte fanns. Det borde nog bära in det i alla fall, som överallt. Ja, det är Range Rover Rescue Squad 2009 som på väg ut och ska rädda en disco. Han har kört i diket. Saken är klar, alla bilar på vägen igen. Kommer vi. Ja. Jaha. Ja. Okay. Och dammar vi också ibland. Rättspuss kanske. Ja, det är ja, men de kör ibland så här twist jippon. Tändstenspis. Nej, 24 minus. Ryk av älven.